Idag så ska jag spela lite TNT Games på Hypixel. Ledsen för att det inte har kommit någon video den senaste, vad kan det bli, typ mer än en vecka. Ledsen för det, och här börjar det. För er som inte vet vad TNT Games är, så är det att alla blocks som man går på exploderar, det var inte så bra. Laggar det ganska mycket för mig. Så man ska klara sig så länge som möjligt. Den som är kvar längst vinner. Det är typ så här fyra våningar eller något. Och jag... Ah, det var inte bra. Inte så många här. Jag har verkligen inte kört det här mycket. Det var jättelänge sedan jag körde. Det kommer bli en ganska kort video. För jag... Eftersom att det ser inte så bra ut här. Jag vet inte hur många gånger jag kommer köra, kanske kommer köra något annat TNT game. Oops. Jag har inte spelat med någon på, alltså att jag har med någon i videon, i samtalet. Där dog jag. Jag har kört mest själv. Och singleplay också, nu kör jag online. Sen så kommer jag till att köra lite farming simulator. Det blir single player om jag inte lyckas få det funka med multiplayer. Okej, jag ska kolla hur många det är kvar. Han är som jag tycker spöke. En kvar på första. Vi ser hur länge han klarar sig. Jag kommer säkert ramla ner ganska snart. För nu är det inte mycket block kvar att hoppa på. Vad heter han? Immats. Nej, jag ser inte. Immans. Imants. Eller något. Jo. Imants. Kom igen nu, Imants. Jag hejar på dig nu. Okej, jag kommer säkert ramla ner snart. Men just det, man kan göra sådana här dubbelhopp. Jag vet inte om jag ska kunna titta på kanske. Han hoppar lite här i alla fall. Kanske ska höja volymen lite. Jag vet inte om det hörs så mycket. Är det någon annan skolexor eller något? Ja, det var andra. Är han kvar på första? Ja, det är han. Han var bra den här killen. Är lite förkyld. Förhoppningsvis så kommer jag fortsätta lägga upp ganska mycket videos nu. Att jag kommer fortsätta så mycket jag hinner varenda dag nästan då. Där var det slut. Då... Jag vet inte. TNT run. Bows bleef. TNT tärn. Jag har inte kört den. Okej, det borde starta snart. Ten, nine, eight, seven, six, five, four,
3, 2, 1, go. What? Ah! Jaja. Slår den mig? Okej, det här har jag sett en annan video. När Simon och Sigge kör. Och jag tror det gick ganska bra fan. Okej, Mansell. Vi fick hålla på ganska mycket olika YouTube. Åh, oh, där var han! Och jag fick den. Jag kommer säkert sprängas. Hitta mig fort. Ah, jag kan inte sätta det på han. Nej. Jag sprängdes. Vi kan vänta i 43 sekunder. Mamma. Teleport. Jag märkte att jag inte var någon bra på det här. Inte så stor ställe, men det är fint med alla de här olika biomerna. Här är det lite djungel och här är det mest. Typ såhär nether. Lite mer öken. Och här är det mer som en skog. Eller så. Snöig skog. Och det som passar bäst för den här årstiden är väl den här skogen. Och lite skridskog. Ja. Jag vet inte hur lång den här videon kommer bli. Hoppas det är kul att titta på den fast jag kör själv. Utan någon med i samtalet. Jag... ja, förhoppningsvis så kommer det komma upp någon video. Snart. När jag kör med någon. Kanske Sacco 13. Jo, Sacco 13 och Glo 14 har jag köpt tidigare. Jag ska snart spela in en video med Kamonen 2 också. Vi kör hub. Oh, just det, slash hub. Så. Och så kör vi... Vad ska vi köra då? Nu kör vi... Bowsbleef. Ja, men jag återkommer när det startar. Det är bara 3:24, det är 4:24. Men vi ses alldeles snart då, när spelet börjar. Tja då! Då är jag tillbaka och nu är 24:24. Så då börjar det alldeles strax. Jag kommer säkert vara jättedålig på det. Jag har aldrig kört, jag vet inte ens vad man gör. Det är helt nytt för mig. Så... Eller... Jag kanske har sett någon som körde. Det kommer jag inte ihåg. Ja, men... Ja. Oh shit, de här TNT-blocken kommer alla ner. Whoops! Bränner ni hela skiten här? Ah nej, jag ramlade ner. Till sista. Whoops! Ah, jag ramlade ner. Nej. Det där var jag inte dålig på. Kastade upp bilarna typ. Nej, det gick inte bra.
gå till hubben. Jag vet inte. Vi kör en runda till TNT. Eller TNT run. Så. Får vi videon helt enkelt vara slut då. Jag kan inte prata. Vad ska jag säga? Just det. Prenumerera om ni inte gör det. Och så kan ni dela med er av det här. Tömma upp videon om ni tyckte det var kul. Åh, det här var inte bra. Och kommentera. Nej, vad var det där för hopp? Jag sprang inte eller något. Jag bara hoppade. Det var, oj. Det var sånt där superhopp. Men tack vare att jag stannade upp så ramlade jag en rad till. Och där ramlade jag en till rad. Jag är jättedålig på det. Det är så många här så då är det mycket som exploderar. Han åkte rakt igenom. Plus 2 coins. Nej. Jag har en till. Just det. Men under... Jo, det är ytterligare än under här. Nej, jag ramlade ner precis bakom honom på samma block. Eller från samma block. Och på samma block kanske också. Jag vet inte. Hur många rader är det? Det är sista. Jag måste räkna sen när jag var. Det är 9 kvar. Och en double jump. Det har jag inte. Åtta kvar. Nej! Okej. Okay. Det gick inte bra. Jag var en... Vad blev det? 7. Ja, 8 sista i alla fall. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Var det så många gånger? Så många kan det inte ha varit förra gången. Nej, det tror jag inte. Ja, det var nog bara typ 4 och 5. Jag vet inte. Ja, men jag tackar för att ni har tittat på den här videon. Så ses vi i nästa video som förhoppningsvis kommer imorgon. Hej då!